huvudet på i stugan. Ja, vi har söndagen den 29 juli 1996. Och kameran och jag gör ett sista besök i föräldrahemmet. Köket. Här i hörnet fanns det en säng som jag själv sov i från 1940 då jag föddes fram till jag började skolan då jag flyttade upp en trappa. Det här var mor Agnes plats i livet. Under 55 år som hon bodde här i huset. Oskars plats i livet blev förutom över 50 års anställning hos Vederbos bruk den här snickarstugan där han tillbringade praktiskt taget all sin fritid. Det här var min mors sovrum i många år. Här fanns telefonen ansluten. 26064 var numret.
Jag satt Agnes många långa timmar och höll kontakt med utevärlden i brist på besök. Utsikten från sängkammarfönstret. Det här kallades salen. Det var finrummet. Här dukar man upp till kaffe och måltider när någon fyllde jämnt i huset. TVn var placerad i det här hörnet. I varsin stol satt Oskar och Agnes och tittade på hyllans hörna och andra program från Sveriges Television. Sista åren låg Agnes i soffan och tittade på TV. Inte av sjukdom utan av bekvämlighet. Utsikt mot Snickartorpsskogen. Två klarbärsträd fanns ursprungligen på den här sidan huset. Ett är skattat till förgängelsen. Det andra bär frukt. Vi ska titta på det som blev mina egna regioner i huset från skoltiden och framåt. De här 16 stegen har jag gått många gånger under de 29 år som jag bodde här. Med undantag från militärtjänsten ett år då jag var borta och ett annat år på folkhögskola. Men säg 27 år av eleverna här. Det här är övre hallen som Oskar gjorde i ordning i samband med utbyggnaden på 60-talet. En insänkt bokhylla i väggen var ett mästerverk. En toalett och tvättrum hörde till utbyggnadsdelarna plus en garderob. Utsikt mot Snickartorpsskogen. Innan Oskar hade byggt snickarboa var det här större rummet i övervåningen hans verkstad. Här hade han huvudbänk och alla verktyg på 40-talet. När jag blev större och skulle ha eget rum byggde han snickarboa
och flyttade ut verksamheten dit. Här var mitt sovrum fram till militärtjänsten ungefär. Alltså 59-60. Här gjorde Oskar en extra utbyggnad. Ett litet trapphus upp till vinden.